Kom, vi går in i skogen. In bland de höga susande träden. Hur höga är de? Hur många är de? Kom, vi går längre in. Nu tätnar skogen. Träden blir fler och fler. De viskar till varandra. Är det trädens egna röster? Hundraåriga stammarna byter hemligheter med varandra. Parece una dos.